Det här är också en kille som är duktig att lägga straffar. Linus Klasen, Luleå, tar fart. Sveriges andra straff, vad kan han hitta på det? Han bjuder på riktigt fräckis, Linus Klasen mot Salak, som tittar på domaren och funderar på, ska vi verkligen godkänna det där? Ja, det är klart vi ska godkänna det där, säger domaren. Linus Klasen 1-1. Lite Linus Omark-stug på den här straffen. Han går inte bakåt någon gång pucken, helt riktigt. Det är oerhört läckert.